Stackaren ser ju lite trött ut, va? Alltså, vad är det för dag? Vem är jag ens? Vad heter jag? Hello. Sängen, så sa jag om det skakar lite grann. Klockan är nu 06:46. Jag har ställt en klocka på 7:30. Men jag vaknade en gång vid typ 2, så vaknade jag en gång nu. Och nu känner jag att det är onödigt att somna, för att jag är ändå pigg. Och jag är liksom, jag känner mig utvilad. Och varför somna och typ riskera att vakna upp helt överkörd vid typ 7:30. Så att hej, god morgon. Om ni såg min vlogg igår, så pratade jag lite grann om att jag känner att jag har väldigt så här upp och ner faser. I form av att jag kan ha liksom en så här uppåtvecka och typ känna mig manisk. Och känna mig helt så här jätteproduktiv, jätteenergisk, jätte allting. För att sen ha en så här jättenedåtvecka och typ bli oproduktiv, men känner mig sämst, allt sånt här skit. Och sen finns det något slags liksom mellanläge också. Och jag känner väl att nu är jag på väg in i en så här uppåtvecka, och jag vill inte bli så himla så här stirrig och manisk, förstår ni? För att jag orkar inte, jag vill ha stabilt. Så jag ska bara försöka att liksom balansera ut den här veckan, så att nästa vecka inte blir typ en enorm krasch. Och ja, för er som inte såg förra vloggen, jag ska utredas för bipolär sjukdom typ 2. I don't know if it's that, eller om det är min ADHD som typ är på ett helt annat sätt nu än vad det var när jag blev diagnostiserad. I don't know. Men det var det jag ville komma till, att ett tecken på att jag liksom börjar bli mer energisk är att jag sover mycket mindre och vaknar innan min klocka. Vilket är helt okej. Jag vill liksom bara inte se det här energiöverskottet som en chans att så här kompensera för typ förra veckan när jag hade en liten nedåtvecka eller något sånt. Förstår ni vad jag menar? Nu vill jag ha lite frukost. Ska jag ha havregrynsgröt, tänkte jag. Havregryn. Och lite chiafrön. Idag börjar min makeup-artistutbildning. Jag ska gå en intensiv kurs på 10 veckor. Jag ska hänga in lite kläder och sånt som jag använde till min Insta-story-haul igår. Men vad vill jag säga? Jag vill bara snacka om en liten snabb grej här. Och det är drömmar. Alltså, jag har liksom aldrig någonsin varit en sån här drömperson. Jag har drömt lite så här från och till, kommit ihåg någon dröm då och då. Man drömmer varje natt om jag inte minns helt fel. Men jag har liksom inte varit en person som kommer ihåg mycket drömmar. Förutom på sistone. Och det som suger är att, alltså speciellt på senare tid, så har det liksom bara varit stressdrömmar. Och jag är nästan nervös ibland för att gå och lägga mig. För att jag vet att så här, jag kommer vakna upp och bara, shit, okej, skönt. Det där var en dröm. Och det är bara fett jobbigt, för det är allt ifrån att jag typ drunknar till att jag, det var en dröm här i natt som var, inte i natt men jag tror det var i förrgår, som var jätte weird. Och det var att jag vaknar upp i min säng, alltså tänk er typ som en sömnparalys, fast det var inte en sömnparalys. För att jag, det var inte så att jag vaknade upp och bara liksom inte kunde röra mig. Jag bara visste att jag, mitt medvetande var typ vaket, men jag kunde inte röra mig. Nej, jag vaknar upp i min dröm av att jag ligger i sängen och det flyger en liten skalbagge, eller en sån liten flygande something, som jag typ försöker fånga och liksom få ut. För att jag fattar inte att det är en dröm än. För att jag bara, okej, jag vaknar upp av att det liksom, det låter zzz, och jag bara, okej, skalbaggen måste ut. Eller flugan. Det var liksom, det var ganska stor och hade liksom skalbaggevingar. Den öppnar upp ett skal. Förstår ni vad jag menar? Så jag ställer mig upp i sängen och försöker fånga den här jävla skalbaggen. Men jag bara, det är så jävla mörkt. Försöker tända min telefon, men jag kan inte för mitt liv få igång lampan. Så jag bara, okej, weird. Går ut hit, försöker tända här, men det går inte för mitt liv att tända någon jävla lampa. Så jag bara börjar få lite panik och bara, okej, vad är det som händer? Går ut i min hall, samma sak händer där. Och jag bara, oh my god, what's going on? Och då typ vaknar jag, för att jag börjar liksom bli skitstressad i drömmen. Och bara, oh my god, vad är det som händer? Och jag är typ mörkrädd också, så att det var bara jobbigt allting. Och sen vaknar jag upp. Och sen kollar jag på min telefon och försöker liksom tända den och bara, okej, this is real life.
Och det är såna här grejer jag menar, det är, liksom, det är inte mardrömmar, men det är drömmar där jag blir stressad och det var någon dröm där jag typ drunknade, det var någon dröm på en båt. Det var en stor del av val som så slog sönder en båt som jag var på och jag bara föll och jag blev typ köttad av valen. Ja, alltså allt var bara a lot i den drömmen. Och sånt händer ganska ofta och jag är så här, okej. Okay. What the hell? Jag håller på att sminka mig lite grann. Det är snart dags för mig att åka till min första dag på sminkskolan då. Och idag är det en halv dag från 10 till 1 och resten av dagarna kommer vara från 9 till 15. Och det här är då i samarbete med Makeup Academy by Dashiell. Det är då den skolan jag ska gå på. Ligger i Stockholm på Sankt Eriksgatan 96. Och alltså jag är bara så jävla taggad. Det är 10 veckors kurs, liksom intensivkurs. I'm just very excited att bli faktiskt utbildad makeupartist. Och jag länkar deras hemsida och sånt nere i beskrivningen om ni vill kika lite närmare på den och kanske gå en kurs själva. Nästa kurs börjar den 12 januari. Jag kommer uppdatera er mer i vloggar och på Instagram och sånt vad jag tycker om utbildningen och hur det går och allt sånt där. Ni som är sminkintresserade och har velat gå en makeupkurs, kika in och kolla. Och det jag tycker är nice också är att de inte är kopplade till endast ett märke utan man får liksom leka med lite allt möjligt. Så att vill man gå kursen så finns alltså allting i beskrivningen. Här har jag packat en väska med en massa olika necessärer och sånt som man kan ha till borstar och smink och allt vad det nu kan vara. Egentligen skulle jag ta med min kabinväska men den är tyvärr hos Chloe så jag får köra på this one. Det blir nog skitbra. Nu är det dags för mig att åka. Okej, här är det alltså. Hej, tack snälla. Hur är läget? Jag har precis haft en liten genomgång, en liten introduktion. Lärt känna varandra och liksom prata om vilka vi är, vad vi gör och sånt. Och fått en liten introduktion på själva kursen. Och vi har skrivit så här, mål och förväntningar eller drömmar och sånt på kursen som vi sen ska läsa upp sista dagen. Och se om de stämde, om man liksom ändrat på sig eller så. Och vi har gått igenom vad vi ska göra och det verkar skit nice and I'm so excited. Och nu ska vi gå igenom vårt material. Nej. Vårt material och liksom kolla vad vi har fått för smink och sånt. Det här är min tredje, fjärde kopp kaffe för den här morgonen. Skål, coffee kick, Duracell kanin is coming through. Sen har ni också ett lösfulle från By Terry. Vi har slutat för idag, men jag känner att jag sitter kvar ett tag och öppnar upp allt mitt smink så att jag har det klart till imorgon. Alla har gått, jag sitter kvar. Jag ska nog äta en liten lunch här. Skolans rektor jag har tagit bort all så här smått plast som sitter på de här och det är ganska svårt med naglar och så här. Trycka bort dem så här på något jävla sätt. Men det har gått bra. Jag har lite ont i min tumme, men ja. Hello. Vi står på kaffemaskinen. Och vi viskar för att vi ska spela in väggen längre. Det kan vi alltid prata om så här. ASMR-kontor. Hello! Oh, hi vlog! Jag håller på att testa lite så här nytt med mina vloggar. Jag vill liksom skapa en ny liten vibe för att jag har gjort samma vloggar väldigt länge och jag känner på att jag vill säga testa något nytt och jag har kommit fram till någonting som jag tycker är asnice. Och det är en så här retro VHS vibe. Nu är det ni redan sett det i föregående vlogg. Vad tyckte ni? Was it nice? Har jag med mina nycklar? Ja, de är där! Tack och hej för idag! Tack och hej! Det här är min favoriträtt som min mamma gjorde till mig en senare när jag var små. Yeah. Den heter Kajipappa, vilket betyder. Vad är det som är kassuella? Ja, men kassuella, det är det mest stora. Det var liknande till det. Ja, det påminner om kassuella. Favorithudvårdsmärke. Jag kan lägga lite grann i beskrivningen om ni vill kika in lite närmare. Catch that glow!
Jag kom precis hem. Jag drog till Chloe efter kontoret. Jag skulle hämta min kabinväska som jag ska ha till makeup artistutbildningen. För att jag måste liksom ha någonting som rullar. För att sminket är ganska tungt liksom. Och det var inte en jättebra lösning att ha den här orangea väskan. Men jag hade bara den hemma för att min kabinväska är hos Chloe. Så jag hämtar den nu. Och vi käkar lite middag så. Innan idag så skrev jag till min hyresvärd också upp mitt kontrakt. Så att jag får svar där imorgon. Men förmodligen så löser sig allting så som jag har planerat. För att jag skrev på kontraktet förra året i mitten på september. Och jag har en månads uppsägningstid. Alltså borde det gälla från september och sen en månad. Alltså kan jag flytta ut i oktober. Right? Och inflytt i den andra lägenheten är i oktober. Så det är ju perfekt liksom. Och jag vet inte, det känns bara nice just nu. Lägenheten har löst sig, eller så här, jag ska inte jinxa någonting. Jag ska säga att allting har löst sig när allt är påskrivet. När jag har fått ett OK att jag kan flytta ut härifrån i oktober. Och så. Men det känns skönt med lägenheten. Att det är liksom på gång att jag hittat en nice lägenhet som jag kan bo i ett tag framöver. Och det känns bara liksom kul att vlogga och det är, jag vet inte, jag bara saknat det här fett mycket och det känns skönt att, gud. Det känns bara liksom skönt att typ, men att ni får någonstans lära känna så här den nya Thomas och den Thomas som jag är idag och inte den Thomas som jag försöker typ passa in på för att jag vet att ni känner en viss typ av Thomas och jag försöker alltid passa in på den istället för att bara skita i det och do my thing, vilket är den insikten jag kommit till nu, att säga jag ska bara göra det och ja, ni får lära känna mig och det är väl mycket som jag vill snacka om, som jag kommer snacka om inom sin tid, i sin omtid kanske man säger. Och det var egentligen allting för idag. Imorgon på morgonen så ska jag ha ett möte över typ 10 över, vad heter det? Microsoft Teams. Vad är det här för pose? I don't know. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Puss och kram. Stay flawless. I love you. Bye. Ska vi avsluta med ett death drop? Det var ett tappet försök. Tack för att ni kollade. Puss och kram. Hej.